igen direkt till den här följande. Det är Mariella Lindén, berättarska och författare om berättarkonst. Jo, jag är alltså Mariella Lindén och berättarska och författare. Och jag har varit berättarska sedan slutet av 70-talet och hållit på med det i lite olika former. Mycket har det ju inneburit kurser, specialkurser för konstnärer, teaterproduktioner, psykologer, hälsovårdspersonal lite. Och också förstås i skolor. På sistone har jag gjort ganska mycket i skolor. Men jag tänkte att jag ska försöka använda min tid på något sätt som också illustrerar lite eller påminner oss om det där fantastiska med det muntliga berättande. Det som är så svårt att fånga ofta, för att det förekommer ju överallt i vårt liv. Vi börjar när vi vaknar på morgonen. Det första vi talar om är att, ja men hur var det nu med det där? Eller glöm inte matteboken, eller vad månne det kostar att åka dit jag ska idag. Allt som är början trådar i våra berättelser, våra dagliga berättelser. Ibland är det mer eller mindre skvaller, ibland är det någons minnen. Och samtidigt finns det här större och djupare med alla möjliga dimensioner som vi just hörde från Stadsmuseet. Vilka fantastiska kombinationer av berättelser och praktiska göromål som hela tiden finns runt om oss. Och jag tänkte på det här med den där kafferostaren. Så jag ska ta en liten stund och ägna den till kaffe. Jag menar, det är ju inte bara verktygen som är gamla. Det är ju också det där som vi faktiskt kör i åt. Så gå in och beställ en kaffelatte när ni borde köpa en cappuccino. Ni vet, man måste veta vad det är för kaffe. Det finns alla de här nya världarna. Är det inte sushi så är det vårrullar. Och vi testar och vi prövar, men vi vet inte alltid. Och en gång var ju också kaffe helt nytt. Och då var det några försigkomna kvinnor i Chimito som hade varit inne på julmarknaden i Åbo och tänkt att vi ska köpa lite av det där kaffe. Så de köpte sig en påse kaffe. Och så kom de hem och så hade de fullt upp inför julen att det skulle stekas och bakas och pyntas och allting. De jobbade i sitt anläkte svett. Och så tog de den här dyrbara påsen och hällde den i en kastrull och vatten på. Och så tänkte jag att det där blir spännande. Det där ska vi ta sen när vi har jobbat riktigt allt färdigt. Och hur det nu var så kom maken till en av kvinnorna in och sa att vad är det där som puttrar? Jag har jobbat hårt hela dagen. Vad är det där? Ja, det är kaffe. Aj, får jag smaka? Ja, nu kan du smaka. Och mannen tog kaffe och hävde i sig allting. Och så rusade han och kastade sig på kökssoffan. Men efter en stund så reste han sig upp och sa, men vad var det där för dryck? Jag blir ju inte ens full av det. Dålig dryck. Så man gör sina försök och misstag. Man lär känna det obekanta och gör det till bekant genom sitt sätt att använda det. Genom sitt sätt att förstå det. Och det är hela tiden det vi finns i just nu, det självklara, och så kommer det nya, och så finns det där gamla som vi minns. Och det är inte alltid så lätt att veta hur vi ska hantera det. Men vi lever i nuet, och ett av våra viktigaste redskap är ju förmågan att samtala, att berätta och att ta vara på saker. Och vi blev ju påminna här, precis som dagen, hur viktigt berättar och det muntliga förmedlande, den muntliga litteraturen. Ni vet, örats poesi, när Bob Dylan fick Nobelpriset, eller kommer att få. Och vad han har gjort är ju att han verkligen har fört vidare en speciell sorts muntlig tradition. För all del, han sjunger. Det är en mycket speciell sak. Men han rimmar. Ni vet, det vanliga poesin som har hamnat i böckerna har sen modernismens tid inte varit precis rim och ramsor, men han har ju hävdat rimmandet. Och där finns det en lång, lång rottråd tillbaka till berättandets ursprung, kan man nästan säga, i de muntliga kulturerna. Där rimmande ju var ett sätt att få saker att fästa i minnet, för att
För att om det, saker inte fäster i minne förrän man har någon skrivkonst, och det är nästan 200 000 år i vår historia, så då är det lätt att det faller ur minne. Och det farligaste igen för litterär kultur, det var ju tystnaden, där vi inte hade något ord, för då var hela traditionen utraderad. Så att det muntliga berättandet har ju en anknytning till det här att vi måste minnas i våra kroppar med den vi är. Och alla versioner är rätt. Alla versioner är möjliga. De blir som de människor som berättar dem. Och jag menar, ska jag berätta en saga ur Tusen natt kommer jag ju förstås inte ihåg den. Så jag ändrar den hur mycket som helst. Och plötsligt är det en helt annan saga. För om jag blir tyst och skrapar mig i huvudet, då orkar ingen lyssna. Utan berättelser har alltid flugit på mycket lätta fötter mellan kulturer. Och det är lite som med de här maträtterna som du var tal om på förmiddagen, att vi skriker högt när någon gör vår älsklingsmaträtt fel. På samma sak är det ju med sagor och berättelser. De ska berättas så som just vi vill ha dem. Men sen är det ganska häftigt när det blir gulluvan som går ut i skogen och gör något helt annat än det som vi känner till. Så berättelser är ju en sorts fält av experiment. Arenor där vi kan testa förståelser och förhandla om hur verkligheten egentligen ser ut. Och det är något av det stora med berättelser. Jag kan inte gå förstås vidare in på det nu. Rent konkret i Åboland, jag bor i Åbo just nu. Och där finns det lite små olika praktiska försök och verksamheter. I Pargas finns det en grupp som heter Berättardynamon. Den har funnits i några år och några av oss är Åbobor, men man kan fara till Pargas från Åbo. Och det, där testar vi ofta sagor, motiv, berättelser för varandra. Men det är en ganska inåtvänd grupp, medan sen alla för sin försörjning. Det är ju det här berättande, det är ju inte ett yrke. Och vi har inte talat så mycket om pengar, men det finns ju en viss koppling mellan yrken och definitioner av vad man gör och försörjning. Så att de, många somliga jobbar med ordkonstgrupper, någon annan är guide och behöver levande berättelser. Någon är lärare, någon undervisar svenska för invandrare och olika varianter. Men där är ett sorts fokus där vi kan ventilera det vi gör tillsammans på ett bra vis. Sen satte Sydkustens landskapsförbund ihop med Kultur Österbotten och vem det var för några år sedan igång med också att försöka befrämja berättarkaféer och den här typens saker. Så sen dess har jag dragit ett berättarkafé i Åbo centrum som är ett drop-in på ett riktigt kafé en gång i månaden. Och där kommer allt från 90-åringar som har mer eller mindre nästan egna minnen av Runeberg när vi har honom som tema. Och där kommer unga människor som vill berätta något helt annat. Vi har alltid ett tema. Och det är en sorts berättande. Där är vi liksom på gränsen mellan sagor och sägner och de här stora traditionerna som finns. Men allra mest fiskar vi i minnen. Vi fiskar i olika personliga minnen, olika minnen av berättelser som vi rekonstruerar. Det är liksom en samtalsform kring det muntligas nödvändighet. Och den fungerar ganska bra. Den lever på. Så här, och själv berättar jag nu för tiden ganska mycket i skolor. Men också har jag varit på Utbildningsradion just i Stockholm och varit coach för ett mytprojekt där de gestaltar myter från olika delar av världen. Så att vad berättelser gör och varför det är så viktigt i vår tid. Det är ju för att berättelser kan vara i många former och på många plan och på bio och i böcker naturligtvis. Men det muntliga berättande, det här möte ansikte mot ansikte, det är ju det fysiska nuet med våra kroppar där vi möts och där vi lyssnar och där vi är just här. Och det är ju någonting vi verkligen behöver i den här tiden när det är så otroligt tajt tempo. Och så mycket som vi inte styr själva. Utan det där att vara ganska i lugn tillsammans och låta saker ta tid. Och lite krafsa och gräva. Det är en otroligt viktig förmåga att ta vara på. Och ett immateriellt kulturarv som vi verkligen måste vårda oss om.